Detta skriver jag till dig från fel sida av verkligheten. En kväll ligger utbredd här, en kvällning över parkeringsplatserna. Staden sover i sitt hemland, och i min dröm vilar mina tankar i fred för min rädsla. Och barnkammaren är låst, den är fridlyst. Allt är som det ska, allt är som det är. Vi måste våga dö vår egen död, säger den lilla porslinsherdinnan. Hon säger att jag är som skapt för att inte tillhöra någon. Min eka ligger i ro långt bortom min längtan. Barnkammaren är lugn som en skogskärn. Jag vill inte att något ska vara som det måste vara. På fel sida av verkligheten finns en mörkrens blomsterbädd. Och jag ska ligga ner och aldrig mera vara rädd.